Hej på er och välkommen till veckans upplaga av Tips TV Bergsåker. Lite skrovlig på rösten här, ja, men tyvärr ingen inmundig av några destillerade drycker, utan bara, förmodar jag, en liten vinterförkylning. Men det är ju världsliga ting, som Karlsson på Tokyo sa när han åt upp några köttbullar. Så att vi pratar på och hoppas att vi kan styra ner ljudet och skrapet lite grann i så fall. Men vi börjar i den första avdelningen på lördag. Det är V4-1 och det är Montelopp varje lördag numera, och det är ju intressant. Och nummer 3, Vincerskis Vinn, fick utvändigt ledan i förra lördagen på Gävle och orkar inte följa därifrån. Däremot så har vi bilderna från Halmstad då hon vann på väldigt, väldigt bra sätt just för Jennifer Persson som rider nu igen. Hon kommer in i ledningen och blir väl lite attackerad sista 100, men glider undan väldigt lätt. Och jag tror helt enkelt att det blev för tufft på Gävle där, och rätt bra hästar. Angelo var ju den som vann det loppet, så att jag tycker det här ser bra ut både propositionsmässigt och läget. Så att första häst för mig är klar sådan, Vincerskis Vinn. En som jag pratade med på tisdag kväll, det var tränaren till Ella Hemmering, Rika Larsson, som bor nere i Hudiksvall, och hon berättade om Ella Hemmering att hon har gjort en montéstart, och det var i augusti i fjol på Umeå, och då vann hon på 15-2. Då var det barfota runt om ledningen och kort distans. Men hon var optimistisk ändå. Hon hade inte haft någon riktigt bra montélopp. Det är väl inte det här heller på pengarna, tycker jag. Det tycker inte jag som ska tycka var det lämpligt för hästarna att starta. Men hon tyckte i alla fall att formen från i fredags visar att hon kan göra ett bra lopp. Och vi tittar på det då. Det är Exciter som vinner det här loppet på Romme och har fått bestämt lite grann. Och in mot upploppet så kommer Thomas Pettersson med Ella Hemmering i sin blå-röda dress. Mera blå. Och hon går ju bra till slut, tycker jag personligen. Ganska tufft gäng, och 10 år gammal är hon också. Så att man får vara riktigt nöjd med hennes insats, tyckte både Erika och jag, i alla fall jag då, från tv-soffan. Det är de två första strecken, 3 och 5. Sen tar jag med nummer 6, Sebly Star. Var lite vissen senast på Bergsåker. Hasseberg hamnade utvändigt och hästen visar väl ingen sådär riktig form. Annars är det en bra montéhäst och kan väl vara kanske lite bättre på sprint, men jag tycker motståndsmässigt ska den vara med. Sen går vi på nummer 7, Konrads Voldemort, som var lite blek också i senaste starten uppe i Boden. Rasade bakåt redan 500 meter kvar, men hade ju 2 montésegrar i fjol vår. Och jag tycker det kan vara intressant, och i och med att Jenny Engfors är ju mycket duktig. Sen har vi i V4 inledningen också ett streck till. Det är nummer 9 Amsterdam. Som jag tog med, som Roger Nilsson berättade, mycket riden och har varit i ridträning, men har inte kvalat i Montes som ni ser. Men det är nytt nu efter nyår att hästar över 200 000 behöver inte kvala, och det tycker jag är positivt, för då kan man ju slänga in en anmälan om man lite trångt med lopp, om det är hästar som man har ridtränat mycket och dessutom startar mycket, så det tycker jag är positivt. Och så tar jag med nummer 10, Z-kicken. 3, 5, 6, 7, 9, 10. Amsterdam hade ju inte gått annat än ridträning i backe, berätta Roger Nilsson, men liten platschans kunde det vara, men jag tar med den i alla fall, för jag tycker Ingela är fantastiskt duktig både i sulk och på montén. V4-2 då, ja, ett intressant lopp faktiskt, att man tror att de bästa hästarna står tillägg, och för min del så är jag mycket spänd på 13 Bonbon Mejaras. Formen är, har ju varit en riktig snackhäst och gjorde ju en kanonsäsong i fjol, även om det kanske vissnade av lite på slutet. Vi träffade Svante Båt hemma på gården på tisdag förmiddag och fick lite information om Bonbon Mejaras. Ja, Bonbon har bytt miljö, hon bott nere i Knivsta nu, så får vi se om det kan hjälpa till att tända till. Hon var inte till sin fördel på slutet. Bara jobba hemma och behöver säkert loppet, samtidigt som att hon har så hög kapacitet, så jag både hoppas och tror hon dyker upp där framme ändå. Men tillägg är alltid tillägg, och därtill är hon väldigt stänkrädd. Ja, han tog ju på sig både livrängen och hängslena, men ändå skände ju fram då att Bonbon Mejaras är bra i ordning och att Svante naturligtvis stod på chans. Det är klart 2020, och för er som inte spikar som jag gör, så kan vi väl ta och titta lite grann på 2 Judge Neo. Reo som var med på Solvalla senast för Mikael Larsson, han är ju blått och vitt, och om ni tittar på hans avslutning med sin Judge Neo Reo, som jag tyckte gjorde ett riktigt bra lopp. Var bra i somras också, berättade han, och
har väl kommit tillbaka efter en del strul, och det känns väl positivt det man såg där. Och dessutom en så kallad lökhäst, bara en krona, för att inte fått vara med. Det är ju för 150 000 en krona i det här loppet, de som står start. Men det finns ju flera också. Baker's Ransom, nummer 12, har vi lite bilder på när den var på Östörebro senast. Preben Sövrik led, och efter en del strul på vägen så hittas åka fritt av Robert Berg då, som tränar även Baker's Ransom då, och det var hans lärling. Och här att röra Ashoka som fick det där loppet, det var jag inte en tanke på, men jag tror att Robban åker upp med förhoppningar. Så att garderar ni, tycker jag det är i alla fall hästarna för reservrutorna, men man måste ju ha någon spik också. Ett riktigt, riktigt intressant är ju lördagsloppet V4-3, och Bybro Nordin är sponsoren den här gången. Vi börjar med ett Judge Boy, det är högklassigt det här, och det ska det ju vara när det är 100 000. Judge Boy som kommer in på upploppet på Solvalla. Det är Mikael Larsson det också, som kommer upp med två hästar till oss på lördag som kör. Och det var väl lite diskussion om hans aktion i kurvorna. Och det är väl ingenting man, i min värld i alla fall, man bekymras om naturligtvis. Det här tyckte jag var marginellt. Men jag tycker han går riktigt bra, och jag tror han kan bli svårfångad. Nu trodde ju inte Mikael Larsson att han skulle kunna hålla upp ledningen, men det här blir säkert bra tempo, och då kan han vara en bra vinnare ändå. Även Fem Gilsin ska jag med på kupongen, och honom tittar vi på ifrån Eskilstuna senast. Dino Erling leder när vi kom in på upploppet, och han sitter väl en del av inledningen av upploppet och håller kvar den som är i ryggledaren, men sen kör han undan, och han vinner ju väldigt enkelt, och den är en häst i form. Och så Niklas Westermopp då, det är ju absolut ingen nackdel. Sex Hopp Solo, en av bröderna Ljuse som är hemma kvar i Östersund. Mats körde senast och kört så varenda start, och vilken utveckling på hästen, jag var imponerad. Kommer längst ut till vänster här, allra längst ut, och det ser en bra bit fram ut. Men han har ju Adrian Collin invändigt, och det var ju den som blev trea i loppet då. Och men sista 100 här, det sitter lite grann på leken. Och 2-6 och voltstart, jag är inte riktigt säker, men skulle Hopp Solo nå ledningen, då tror jag att den blir väldigt, väldigt svårfångad. Sen tar jag med också och hör mig för 1-5-6, och sen så hör jag mig för med Per Linderoth, vad han upplever med Dragon Powerfly, som under intervjun vi visar lite bilder på ifrån Romme, när han då satt i rygg på ledaren och inom V75 och kom ut 100 kvar och går ju riktigt, riktigt bra till slut som tvåa då. Dragon Powerfly som vill starta i lopp 3, lördagsloppet här, han har ju gjort det väldigt bra här de 4-5 senaste starten, och var ju tvåa senaste V75, avslutade väldigt bra då, hade lite trassel med travet och är behandlad och stått över efter det, men allt verkar normalt nu igen med han, så jag tycker att det här är en ganska bra häst. Sen är det klart alltid svårt när det är fullt fält och dåligt spår på 20, men skulle han komma någorlunda till så tycker jag att han är rätt så vettig och står sig bra i det här loppet. Ja, Dragon Powerfly plockar jag med då när jag har summerat att han har varit med i V75 senast och gjort flera bra lopp, men kanske inte riktigt lika 100 på att han är bra på distans. En häst till borde jag haft med, men det var två Global Obama, men jag tyckte det såg lite rulligt ut i senaste starten här på Bergsåker. Han galopperade om, jag hade 13,7 ett varv efter galoppen fram till pengar. Känns ju ändå som att det finns farten där, men jag väljer att stå över honom, men det är definitivt hästen för första reservrutan. V4-4 och ett riktigt svårlöst kallblåslopp. 15 hästar som ska ut över 2-6, och jag satt och klurade och tittade lite på bilder ifrån arkivet, men jag var på plats också och såg tre av hästarna, eller fyra av hästarna faktiskt. Det var ju hästarna 1, 2, 4 och 6 då. Men vi tar och går igenom det loppet två gånger. Jag börjar med de här första hästarna jag ska prata om. Hans Tatula leder täten i kön, snabbt ut mot galopp i ungefär 400 kvar. Gott gående Svela Sönborobin nummer 1. Sen leder Hans Tatula hela upploppen ner och kämpar på bra. Jag stod med Magnus O. Jonsson och han berättade att hästen har gjort ett bra lopp gången före också och varit riktigt duktig då som trea. Distansen kan jag inte riktigt bestämma mig på henne, men hon har väl varit gynnad om det har varit 2-1. Så hon går ju bra, men får stryk sista biten här utav Blås Öndan. Jag tänkte vi skulle titta på det där loppet en gång till, och det är anledningen att jag tittar på det. Det är med nummer 4, Filippa.
Och vi ska lägga ut en ring på henne. När de kommer in 300 meter kvar där så finns hon inte i bild. Hon har fjällat bort 50-60 meter i dubbla galopper och kommer in på upploppet. Om vi följer henne då i en sekvens här så ser ni att hon närmar sig köhästarna i den här klungan. Och in mot mål så är det ytterst nära att hon hinner få pengar. Så att fartmässigt så är det ju en helt överlägsen häst i den här omgivningen. Och dessutom även tycker jag, då måste jag betona att det ska vara felfritt. Ska höra med Martin Djuse vad han säger om det här problembarnet. Han har ju hjälmen på sig så att jag tror inte att han är bekymrad över att han ska få gråa hår. Men har det varit jag som har haft hand om den här hästen så har jag varit alldeles kritvit nu. Han har ju varit väldigt strulig och vi försöker hitta någon lösning så det ska fungera bättre för honom. Men det är inte alldeles enkelt. Så att, sist gjorde han det bästa loppet kanske någonsin efter ett par galopper. Då, men det var ändå väldigt positivt. Hon visade en del bättring ändå faktiskt, även fast det var ett par galopper liksom. Så att jag hoppas att vi är på väg att knäcka nöten nu och då duger ni i alla sammanhang i den här klassen i alla fall. Ja, ni hör ju att det finns inga garantier. Han har ju rasslat på med olika balanser, men okej, vi måste ta med henne i alla fall. Så inleder det här loppet med 2-4-5. Sen tar jag nummer 9, Lill Maria, som jag tycker den utav hästarna tillsammans med Carlings Lill då, som jag tog som tredje häster. Och hon är i alla fall Carlings Lill då, rätt startsnabb och kan få en bra lopp. Och Lill Maria är travsäker. Sen tar jag och visar lite bilder på 12 Nordbevikter som var med uppe i Harsta senast. Där han kommer ganska fort upploppen ner och försöker få tag i ledande Art Nöckve. Numera i träningen så Håkan Skoglund och köpt i stallet. Nordbevikter gått ganska bra men han hade ingen chans på Art Nöckve. Men jag tror att Nordbevikter om man får gå på speed kan vara lite intressant. Och dessutom är det ju en helt annan bana här än isbanan och ganska tungsprungna Harstabanan. Som sjätte häst tar jag nummer 14 Blisur som jag tycker kliver ner lite grann i klass. Gick ett bra lopp han och i senaste starten uppe i Östersund där de mötte bra hästar. Jag tror inte problemet med distansen är någonting alls. Han var med på Östersund i höstas också, bland annat i lopp som Talloden drog stenhårt i ledningen. Och jag tyckte han höll i grejerna bra då och Blisur blir mitt sjätte streck där. Då säger jag som vanligt lycka till med V4 och så ska vi visa lite bilder på V75-an. Jag pratade som jag nämnde om Amsterdam med Roger Nilsson och jag var naturligtvis tvungen, och det var därför egentligen ringde, och höra hur det var med Ras McKenzie. Wind of Ace är stor favorit, men vi tar och pratar lite om Ras McKenzie då, som fick en hjärtmuskelinflammation på efterloppet på Bergsåker. Han tyckte Roger att den hade inte varit riktigt bra i någon starterna efter han vann på Bodens midnattstrav där uppe, V75 omgången. Och han hade lite bekymmer här in på upploppet som ni ser. Han har tambur i rygg och han hade en trött häst på utsidan och han förstod att luckan skulle komma. Men ja, han var nöjd. Han var klart nöjd med statusen på hästen. Däremot så gick det väl lite för fort här sista 50 när han rullade över galopp. Och han var väl lite gynnad av den isbanan, men han var väldigt fundersam hur det skulle bli här nere eftersom det var lite blidväder mitt i veckan. Men jag tror ju absolut inte att banan på något vis kan bli mjuk. Det måste vara en omöjlighet. Jag var med och högg och skulle försöka få ner en stolpe upp hos Marcus Pilström där uppe och en söndag för någon vecka sedan. Och kärlen måste vara minst på 30-40 centimeter. Det står jag för. Så att Ras McKenzie, han var optimistisk. Fjärde spåret och femte spåret har han haft tidigare att klara sig. Men jag tror att han kan vara intressant definitivt. Sen tittar vi på en till häst som en hemmahäst och ett hemmahopp. Och vi ska väl återkomma till Martin Djuse som har 7 Warriner och det känns ju väldigt intressant med den. Han var ju med på Gävle senast och hade otur, fastnade i en trött rygg. Och vi hörde med Martin vad han tyckte om det loppet som var ner på Gävle. Ja, jag var nöjd med Warriner sist. Han hade väl lite problem ändå med banan och kom inte iväg som jag hade önskat från början. Och därför körde jag lite snällt också med honom sen. Och han hade lite kvar, hade tussarna kvar i öronen och gick väldigt bra över mål liksom, så att det var klart bra insats, så att det ser väl inget tuffare ut den här gången heller, så att det är klart att jag måste ha lite förhoppningar i alla fall. Han brukar kunna öppna ganska bra från sådana här lägen och förhoppningsvis kommer vi ner i en bra position i alla fall.
Ja, naturligtvis ett tidigt streck tycker jag personligen i alla fall. Warner som har varit med nu ett par gånger, om han skulle eventuellt kunna få överta av Leo Online och någon av de andra startsnabba här, BBS Mandorino, så tror jag att han kan vara riktigt intressant. Sedan går vi till Kalbosloppet och här hade jag ju önskat att han hade stått bättre till nummer 5 Tryggfax. Som jag har följt genom åren. Ruggigt snabb häst för ett par år sedan. Man körde fort med, efter galoppen med honom. Och kanske han har inte lika god form nu som 9-åring som han hade som 6, 5 och 7-åring. Men han var riktigt bra när han vann. Och även nu senast var han med på Bjerke i söndag, så gick en bra tid. Han stod helt fel inne på pengarna. Men vi tar och tittar på favoriten och Teknodin. Och vi kommer in i sista kurvan där. Och Teknodin är ju invändigt, eller han går ut Gunnar Melander i sin röda dräkt och Öystein är invändigt om honom ute i fjärde, femte spår där. Och helt klart går de ju bra, både Teknodin och Månprinsen AM. Men det var bra hästar på starter och Morsvarten som vinner för Jan Martin Bjerring gör ju ett kanonlopp. Och det var ju den hästen som var till Persson ett halvår för 2014. Och jag tycker att det är ingen skugga att de hade tillägg på den bland annat. Och Teknodin, ja, han har ju alltid gått bra på Bergsåker när han har varit här. Och dessutom är han väl också numera lite äldre till åren kommer. Och då är väl körspöt att man kan eventuellt i alla fall visa upp det. Och få honom att tugga på lite grann. I avdelning 5 så har vi återigen Bergsåkers häst med intressant tycker jag då, V75. Och det är nummer 10, Amiral Dupomot, som på Bergsåker dagen före julafton släppte ledningen efter tuff inledning. Och hamnade bakom en trött häst när han väl hade släppt. Och satte fast med sparade krafter. Sen var jag med hemma på Bergsåker och var rejäl. De bilderna kommer rulla in i intervjun. Får höra med Martin Djuse vad han tycker om den här positionen och distansen och formen. Ja, utgångsläget var faktiskt inte vad jag hade hoppats på. Han är riktigt snabb ut med framspår bakom bilen. Liksom, så att, jag hade hoppats på ett bra framspår och då tror jag han hade haft riktigt bra chanser i det här loppet. Nu blir vi mer utlämnade till vad som händer under vägen och så där. Och jag tror inte han är lika bra bakifrån heller. Men samtidigt så tror jag att jag är en av de bästa hästarna i loppet och kan ju inte känna mig helt slagen i alla fall. Ja, det är ju naturligtvis drar ju ner lite grann förhoppningarna, men samtidigt han är ju så pass bra i ordning så jag tycker att han är värd en markering i alla fall. Även om det finns säkert flera hästar med öppna spår som är intressanta. Vi går till den sista avdelningen då och visar lite bilder på V7an och pratar med Svante Båt när vi var upp till honom och pratade om Valero Meras, så får vi höra lite grann vad han tyckte om Linslusen AU och formen som var nu senast nere på Gävle och vi pratar med Svante. Här kommer han. Linslusen fick press hela första varv och Johnny Ward och släppade han misstänkt att han inte kunde gå vinnande ur striden och genom att svara. Nu var ju den som tog över ledningen trött väldigt tidigt så att det känns som det var ett litet glömlopp. Han är rätt så kvick ut och han har spår 2 år i 1600 så att det är väl inte så mycket ord om. Vi får väl försöka vara lite offensiva här. Ja, ni hörde också att Svante var optimistisk. Jag pratade med Ulf Olsson också tisdag eftermiddag och han tyckte att på förhand att det var hans bästa chans. En som går i flytttankar, ja, inte så allvarligt, men ni ska få träffa Per Linderoth som har en liten kul historia att avsluta med det också och berätta lite om sitt nya hem här inne på Bergsåker. Ja, Per, vi har lite bilder med aktiviteten på Bergsåker här vi står på tisdag förmiddag. Men det är inte så du ska flytta så långt. Berätta hur långt du ska flytta. Ja, vi ska byta stall inne på banan här nu så vi kommer ta över Bergs gamla stall. Det är jättefint där. Ja, och vad får du tillgång till då? Ja, det är de där 10 boxarna som är nere i stallet och så övervåningen där. Jag vet inte hur många kvadrat det är men det kommer i alla fall bli ett lyft för våra hästägare. Om man tittar på gulddivisionen som var på lördag hemma här så saknar man kanske dina kämpar men de är ute på annat håll. Ska du berätta vad Ariel Boko är på väg någonstans? Ja, hon ska ner och prova i Frankrike. Hon kommer gå ner nu i början, mitten februari och
får prova att göra några starter där, får vi se hur det går, för hon kommer ju hem sen och kommer bli fölmär nu till våren. Det var ju sagt att hon skulle gå tillbaka med, till stallboken, men du styrde om det lite grann. Ja, det stämmer. Hon skulle, planen var att vi skulle fortsätta det här året av den anledningen att hon skulle ner till Frankrike, det var villkoret, och sen skulle hon fortsätta till Holland som fölmär till Bokos gård där nere i Holland. Men jag tyckte inte det lät speciellt bra, så jag erbjöd faktiskt Botsman, och fast det är hans häst, och att jag bekostar hennes avelsverksamhet. Och det kommer bli hans hästar som föds. Men det kommer jag göra bara för att hon har gett mig så otroligt mycket. Så vi kommer ta hem henne efter hon har varit i Frankrike och ställa upp henne i Ortsjön här i söder om Njurunda. Jag tycker det är otroligt fint ställe där, och då har jag möjlighet att åka och hälsa på honom. Så det är en dålig affär för plånboken, men det är inte värt någonting, tycker jag, om jag förlorar massa pengar. Det gör jag med glädje, bara Ariel får ha det bra och jag har tillgång till henne. Hade ni spekulerat någon hingst? Ja, det var, hon var bokad faktiskt med Marcel Hill nu i våras, men det avbokade vi. Och nu när jag pratade med John sista gången så ser det ut att bli fader Patrik. Intressanta historier att få höra, för att kärleken till henne har jag ju hört flera gånger i vinnarcirkeln. Det är ett undantagsstor. Ja, absolut. Och det är inte bara i vinnarcirkeln. Det är klart att det är lätt att stå där när man har vunnit lopp, men det är allt runt omkring som hon har gett oss. Alltså bara hennes personlighet. Jag vet inte att man kan känna så inför en häst. Alltså hon ger så starka band till både mig och Susanne. Va? Så att... Det känns jättekonstigt när hon flyttar från våran gård, men det skulle kännas ännu konstigare om hon skulle stå uppstallad i Holland och vi inte har någon som helst möjlighet att hälsa på henne. Så jag är fantastiskt tacksam att jag fått haft med henne att göra och under så lång tid, och att jag fortfarande kommer ha möjligheten att åka och hälsa på henne någon eftermiddag, någon dag i veckan, så egentligen så ofta jag kan. Ja, tack för uppmärksamheten. Efter den här V75-man så ramlar vi in nästa vecka på ett så kallat lunchtrav. Och utan att vara elak med någon så kan jag väl tycka att det är 8-siders V4-program i så kallad menyprogram som jag fick hem till mig från Bodens tävlingar i början på veckan. Det är det minst minimala jag någonsin sett, men är det ekonomin som styr så får kanske finna oss en del. Jag vill inte vara elak mot Boden, men det känns ju ganska fattigt i alla fall och svårläst. Så ja, jag har sagt vad jag tycker i alla fall. Men vi ska vara positiva och naturligtvis hoppas att ni får en trevlig lördag. Välkommen ut som vanligt och ha det så bra.